Ja, kom in. Hallå? Ja. Är farbror köpa jultidningar? Nej. Ja, men vill inte farbror ha julsvimning eller bland tomater och torv eller flickornas pojkkalender eller postnumret av jultidningen fredag, långfredag? Nej, tack. Den är tryckt i många färger. Snöbarnarnas julhojt då? Nej. Lillnisse, Lillnisses bror eller... Här är en bra sak. Vak upp, vinterbadarnas årsbok. Nej, tack. Och inte officersförbundets julmatsbilaga stridsrapet. Nej. Ja, men kan jag intressera farbror för några franska julkort? Nej, tack. Nej. Vill farbror ha på käften då? Nej, tack. Vad vill farbror ha då? Jag vill ha nyheter och bulletiner från Mosebacke. Till Lucia i Mosebacke har genom ett missförstånd vid röstförfarandet valts Ingemund Bengtsson. Skatteverkets dator i Mosebacke har pajat ihop och slutskattesedlarna blir inte att lita på. Men det blir ju å andra sidan inte skattebetalarnas deklarationer heller, menar ekonomiminister Alvar Gräsling, så det hela kommer att gå jämnt ut. Precis som skådespelare Nisse Pärlemo, som också jämnt går ut. De svenska fredsforskarna Gunnar Myrdal och Karin Söder har råkat i luven på varandra. Grälet försiggick på engelska för att bli internationellt gångbart. I Mosebacke har man följt det höga föredömet och beslutat att alla offentliga gräl hädanefter ska äga rum på engelska. Nu befinner jag mig i kommunfullmäktige i Mosebacke, där premiären just ska äga rum mellan Erik Mjäking, M, och Usedom Bolin, W. You think you are something? What is you for one? What is you for one? Don't dip your nose in the wet. Shall you say? You shall not come here and stick up. Poundhead can you be yourself? Ah! Go home and drag something all over you. You are not something to hang in a Christmas tree yourself. Ah, ha, ha, ha. Take yourself in the fire. Shall I take myself in the fire? You are a quit boot, sir. Ah, cross in the Göta Channel. I kiss me slowly in the background. Ha! Kiss Carson. No, drag me backwards on a little chariot. Ah, oh, what in the innermost red hot do you say? Eric. Now go I. Take me fun home. Goodbye, everybody. Goodbye. Efter långvarig forskning har man i Sverige konstaterat att folk stjäl mer i butiker om de inte blir upptäckta än om de blir det. Hur är trenden här i Mosebacke? Vi frågar kriminologen och snatteriexperten Själadon Flydde. Jo, det är utan tvekan så att det stjäls mycket mer i såna härliga butiker som har självbetjäning än i såna butiker som har betjäning. Om man tänker sig till exempel en burk med champinjoner så är det ju rätt så lätt att snurpa undan den och stoppa den i fickan om den bara står på hyllan. Det är svårare att gå fram till exempelvis till hökaren och säga kan jag få en burk champinjoner och sen snurpa ner den i fickan och visslande gå ut. Det är betydligt svårare har det visat sig. Jag har varit likadant med jubilerarna. Jag har fått i uppdrag att utreda lite grann för dem. Och vi hade ju en här, alltså Goldmans jubilerarbutik. Vi fick fönstret krockat. Det var en buss som körde in där. Och hela fönstret gick ut. Så det var bara splitter och splint. Nå, i alla fall, då körde han, eller rättare sagt, han hade nu affären utan fönsterruta. I mer än 14 år. Och så fort han la ut lite klockor och lite guldsmycken och lite diamanter i fönstret. Så nog fan var det någon som snodde dem på natten. Och detta skedde varenda jävla dag. Fast att han hade Piggy där. Alltså det är hans hund Piggy. Men han var söd. Varje morgon. Ja, då så sa jag till Goldman. Du, jag rekommenderar dig att sätta i fönster. Ja, då gjorde han det. Han vände sig till Holms. Och de kom dit och satte i bilglas som är relativt
varit utkostbart. Och nu har det varit i två nätter. Och det är min själv ingenting som är stulet. Fast det är någon som har varit och pinkat på födelset. Men annars är det okej. Okay, all right. Så det är nog så. Samtliga pokgrupper i Mosebacket anordnar till helgen en anti-kärnkraftsgala som delvis kommer att sändas i Radio Mosebacket. För att motverka den obalans som därvid uppstår i opinionshänseende har chefen för Mosebacke Elverk, dammsugaragent Selalon Flydde, lyckats anskaffa tillräckligt kapital från industrihåll för att övertala Helmer Bryd att anlägga konstnärlig motel med en bra kärnkraftsvisa som kommer att sändas gång på gång mellan varje anti-sång. Helmer Bryd har gnuggat geniknölarna så att statisk elektricitet uppstått och kommit fram till följande både rakryggat manliga och ömsint kvinnliga stycke. Ja till kärnkraft, tralalalalalalo, lalalalo. Ja till kärnkraft, tralalalalalalej. Ja till kärnkraft, tralalalalalalo, lalalo. Ja till kärnkraft, det är något för dig och mig. För får ej lyset stå på, även när till sängs vi går, ser jag ju ej att du behöver ström så du kan raka dig. Ja till kärnkraft, vad bryr man sig om reaktorläckage. Ja till kärnkraft, när ens fästmö har mustasch. Skibibabba, det är ditt utelidej. Det internationella korvåret, Korv 79, inleddes idag på Hilmers konditori Merister Parade, framförd av Fjällster och Tätten under ledning av Korvar Bergmark. Utställningen beskyddas av Wurst Renier av Monakorv och hans vegetabiliska maka gräs samt prinsessan Sibylla av Ponte Corvo. Här några av de korvidéer som grillades på International Korvcenter. Ja, när man talar om korv är det mycket man måste hålla i skinnet. Korv kan användas som alternativ energikälla. Vi har ju våra korvmossar. Köttätarna blir allt mer småskurna. Men vegetarianerna behöver inte backa för en korv. Det är inte något kött i alla fall. En ny orden har instiftats. Gyllene skinnets orden, korvlömerit. Korvografera mera. Ett korvogram betyder så mycket. Eller skicka en hälsning med vykorv. Korv finns numera på tub. Och så har vi de nya japanska korvkassetterna. Studieresa kommer att anordnas med charkflyg till Falu korvgruva. Till ny ombudsman för korvettan Maldeman Axel von Fersen. Hurra! Särskilt inbjudna var representanter för korvdiplomatik med utrikesministern i spetsen. Man åt korv de filet provençal. Och sen blev det kaffe med korvoisier. Och sen förevisades bilder som korvmagnon-människorna har gjort i grottorna i korvmagni. Allting har en ände med korvkongressen, denna två. Avslutningen sker imorgon och i övermorgon. Den nya 500-kronorssedeln i Mosebacke blir perforerad på flera ställen för att kunna användas till strimlade lån. Ett stort evenemang blir det ikväll i Radio Mosebacke. Boxarkungen Melvin Bobo Slacke berättar sina minnen mellan klockan 22.00 och 22.03. Kom in. Är det Nordlund? Det är Nordlund, det är jag väl eller saken vad är det? Jo, bra Nordlund, det är från taxeringsmyndigheterna. Som Nordlund vet så är det bestämt att man ska betala skatt på bärplockning. Och nu har vi sett Nordlund har ju plockat och sålt. Jo. Han är skyldig staten ganska mycket skatt, ska jag förstå. Jo, jag vet det och jag har tänkt sätta av till det där. Men jag har tänkt att en kan kanske få betala
in natura så att säga. Jo, det går för sig bra. Om jag kan få betala med bär då. Ja, det går bra det, Norden. Då undrar jag om spektorn själv kan hämta bären. Jo, det går bra det, Norden. Det är ute i skogen där ute. Som en liten förelöpare till julen meddelar dårkistan i Mosebacke lokalvårdare Eberhard Ponchetting att han tyckte sig se tomtar på loppet. Kulturkvarten. Kulturkvarten ska ikväll ta upp Strindbergs biografierna som ju står som spön i backen denna mörka höst. Ja, de har kommit ut lite för häftigt, verkar det ibland. Moster Elof och Infernogrisen är till exempel ett par tryckfel som jag tycker inte ska få stå opåtalade. Nej, men här är en fin liten volym utav skolköksföreståndarinnan Lillemor Grind. Den heter Strindberg och kostcirkeln. Och en originell approach har också dramaturgipryan Annette von Schnolle som har skrivit lokalvårdsproblem i samband med originaluppsättningen av Till Damaskus. Och så förstås Strindberg svek mot Norrbotten av Macke Nilsson. Anders Lindström, en snövarnare Strindberg förbisåg av socionom Erhard Bränning. Och så att jogga med Strindberg, tankar längs ett eljusspår av docent Nils-Erik Bärens. Och det sista verket vi vill nämna i den oerhört rika Strindbergsfloran är Jan Myrdal av Jan Myrdal. Nu börjar ljusstöpningen på allvar i Mosebacke. Uppvisningsstöpte gjorde igår ljuskonungen från Norden, Jean-Baptiste Bernadotte, kallad Stumpen, som hade inte mindre än 130 vekar i luften samtidigt. I Sverige lär det inte bli någon influensaepidemi i vinter. Hur står det till här i Mosebacke, doktor Kurt Knutsson? Hur har ni det med era virus? Ja, vi hoppas på samma sak här. Att några virus inte ska dyka upp. De är ju praktiskt taget utrotade, de flesta viruserna. Vi har ju haft en liten besvärlig rackare, som den kallade Mosebacke-influensan. Men den har vi lyckats. De viruserna har jag låtit så stora i mitt mikroskop och då såg jag att de såg ut som kåldolmar. Fast mycket små kåldolmar. Otroligt små kåldolmar. Även när de var förstorade. Så pass små att om de serverades på en normal restaurang så skulle man be dem att de skulle ta ut dem i köket. Det är jag övertygad om. Men om man ger en patient en spruta med speciellt liniment så tillfrisknar de. Detta speciella liniment tror många att det var någonting som upptäcktes bara för några år sedan. Men är det inte det? Själva verket mycket gammal sak det där med att sticka folk med vassa föremål. Så blir det, ja, så pingar till. Jag kan brukar spruta in buljong eller dylikt i patienterna och så blir de friska. Det är så. Jag hittade häromdagen en bild som bevisar att detta förekom för 1000 år sedan. Det var en bild som föreställde änkans son i Nain uppvaknar från de döda efter ett stick av Rembrandt, stod det. Så det är nog riktigt. Och till slut ska vi upprepa dagens huvudnyheter imorgon klockan 9:15. Slut för idag. Tack för idag!